Hej hej! Just nu är jag på väg till Circus Maximum med min kompis och ja, vi har köpt då två biljetter i själva logen, eller vad man nu ska säga. Det är längst fram och jag vet inte ifall det är så bra platser där längst fram, men jag hoppas det är okej. Men jag var i alla fall där inne igår och hälsade på elefanterna och de var så himla mäktiga, så det var sjukt. Och jag älskar verkligen såna djur som liksom, hur ofta är det man liksom ser en elefant liksom? Det är liksom inte alls ofta. De finns typ nästan bara i Afrika. Och en zebra, hur ofta ser du en zebra och kamel? Liksom att man har det liksom hemma, om man säger så. Så ja, det kommer vara exciting, för jag har inte varit på en cirkus sedan jag var liten, verkligen. Och ja, så det var kul att det var någon av mina vänner som ville följa med. Och så. En annan rolig grej som hände idag var att Cleo har tappat en tand och förra veckan så var jag inne på en annan YouTube-channel och så lite så här, så hon hade en katt och den hade också tappat en tand, så ringde jag till min pappa och sa så här, bara, pappa tappar katterna tänderna så här, och pappa, ja det gör de, och sen så bara veckan efter så typ tappade Cleo en tand, så det var lite så här småroligt, så jag tänkte att jag skulle visa er tanden nu. Cleo har tappat en tand. Jag tänkte också att jag skulle visa er själva dagens outfit för min lilla cirkus grejsmojs när jag ska gå på den. Okej? Okay. Jag har det här leopardlinnet som ser ut ungefär så här. Den är från Nina. Jag har även den här själva jackan där det är två på, typ från high school, you know. Och sen så är det så här, den är svart. Den är också fin att gå. Jag har även ett par leggings som är också fin att gå. Och sen har jag färgat mina naglar blåa. Och det är från ett nagellack som är från H&M. Så det var allt för mig just nu, så ses vi lite senare. Hejdå! Thank you.
artister en stor glädje att vara tillsammans med er den här kvällen och få uppleva gemenskap, spänning och lek kring Cirkus Manegen. Tack så mycket för att jag vill säga. Jag brukar säga tack och på återseende. Muckar de? Muckar du med eller? Kolla.